Undersøk funksjonen y er like med x opphøyd til 2 pluss 4x minus 5. Har kurven en maksimi eller minimipunkt? A er like med 1, det vil si A er større enn 1. Da har vi glad, så da har vi minimipunkt. Hvilken ekvasjon skal vi løse for å berekne funksjonens nullstelle? Og det y er like med 0 i når linjen treffer x-aksen, så har vi x opphøyd til 2. Der er min. Der er a. Der er b. X opphøyd til 2 pluss 4x minus 5 er like med 0. Altså y er like med 0. Berekne funksjonens nullstelle. Og det kan vi vel gjøre. Kan gjøre med kvadratkom... Kan man? Jo. Kvadratkompletering eller faktorisering. Kan gjøre med kvadratkompletering senere, men jeg skal gjøre med faktorisering først. Da har vi positiv 5 og negativ 1. Så har vi x pluss 5, x minus 1 er like med 0. Så har jeg x sub 1 er like med negativ 5, og x sub 2 er like med positiv 1. Skal vi titta nå da? D. SC først. Kvadratkompletering, x opphøyd til 2, og dermed 4x plus, minus 5, forlåt. Bare minus 5 der. Minus 5, pluss 5, er like med pluss 5 da. 0 pluss 5. Den her blir 0. Så har vi x opphøyd til 2, og der med 4x, og der med hälften av 4 i kvadrat, er like med 5 pluss hälften av 4 i kvadrat. Så att den vänster led blir kvadrat, en kvadrat, så har vi x plus 4. Alltså 4 dividerat med 2, upphöjt till 2 är 4. Är lika i kvadrat, parentes i kvadrat, så har vi 5 plus 4. Mm, då har jag fel där nu. Ser jag att jag har fel här. Det ska vara 2. 4 dividerat med 2. Roten ur av den. Ja, då har vi, tar vi roten ur till båda, så har vi x plus 2 är lika med positiv negativ 3. Så att minus 2 där, så har vi x är lika med negativ 2 plus minus 3. Så att x sub 1 måste vara negativ 5 som vi har fått där, x sub 2 är lika med positiv 3. Nej, positiv 1, som vi har fått där också. Vill ni göra det med PQ-formel, det också, det kommer gå väldigt, väldigt bra också. Så räkna med PQ-formel, så har vi P är lika med 4 och Q är negativ 5. Så att X är lika med negativ 4 dividerat med 2 plus minus roten ur 4 dividerat med 2 i kvadrat. Minus negativ 5. Så har vi negativ 2 plus minus roten ur 4 plus 5. Så har vi negativ 2 plus minus 3 som vi har fått här också. Så det finns olika sätt att räkna den. Beräkna funktionen som ställe, så har vi redan x är lika med negativ 5 och negativ 2. Vi har räknat där också. Nej, negativ 5 och positiv 1, förlåt. Var skär kurvan i axeln, det vill säga, här är d nu då, det vill säga x är lika med 0. Så y är lika med c då, negativ 5. Kontrollera a till d genom att rita program.
Så jeg skulle vise min skjerm igjen. Så har vi x oppheddel 2, x oppheddel 2, pluss 4x, minus 5. Draw. Der har jeg zoom. Vi kan ta auto. Det var for mycket till och med. Jag skulle ta Windows istället. Windows. Initial istället. Och sen zoom out. Mindre då. Zoom out. Så. Vad skulle vi... Minimi har vi sagt, det är sant. Vilken ekvation ska vi lösa för att beräkna funktionens nollställe? Det har vi gjort. Beräkna nollställe. Så vi ska vi kontrollera gissel. Root har vi f1. Här är negativ 5 och 1. Och där träffar y-axeln, gissel. Och har vi y-intercept, f4. Där. När x är lika med 0 och har vi y är lika med 5. Det har vi gjort allt rätt. Där har vi gjort.